Vi ska nog pröva Star nimmelmeter. Det är den vi kallade för en 1911-kloning. Det är väldigt likt. Vi har en annan video med lagt andra. Vi ska pröva med olika ammunition och se hur den fungerar. Vi prövar först med ett magasin med Blazer CCI sen. Vi ser hur den går. Det är den. Så prøver vi et magasin med Spearsin Lawman. Skal vi prøve Magtech? Det er også han spiser det meste av ammunisjonen, og ikke kresen denne. Så prøver vi Selya og Belliot. Han hang på ett. Vi ska pröva ett magasin till och se hur det uppför sig. Detta är 115 grams. Det var det förra magasinet också, men Magtech det är 124. Lawman är 115, den Spear sin Lawman, det är 124 menar jag. Och Blazer sin det är 115 mm luga. Bortsett fra Selya og Belliot sin 9 mm, det er 115 grains. Så jeg tør ikke si noe om det er ammunisjon eller er det bare tilfeldig, men han stoppet to ganger.